Ett kungarike eller liberalen på sin höga häst? Majoriteten anpassar sig till minoritetssamhället. Ett normkritiskt tacktal uttrycker den djupaste otacksamhet. Bättre att tappa ansiktet än att mista huvudet. Den här är väldigt verklighetsförankrad. En snygg kommentar på svenska överklasskomplexet och rädslan för att få ett dåligt rykte. Hej allihopa! Jag sitter här med Sveriges enda satiriker egentligen. Jag kan inte komma på många fler andra, så hej och välkommen till Rasmus Dahlstedt. Tack så hemskt mycket. Roligt att vara här. Vi träffades ju en gång när vi skulle spela in en sketch tillsammans till komediserien som du medverkar i, Söders hjältar. Polis! Visa händerna! Lägg dig ner! Men vad har du att säga till ditt försvar? Är jag anklagad för något? Ja, du har fel värdegrund. Men det är väl inte kriminellt, va? Du, spela inte dum nu. För jag är god vän med Dan Eliasson. Snubben som knullar horor i Bangkok? Du! Om jag var du skulle inte jag vara så kaxig. Och du har också släppt en teater om den feministiska häxjakten på Julian Assange. Och nu är du aktuell med boken Vitsord som gör sig rolig på värdegrundens språk. Vad är det som har gjort att du vill agera som satiriker i Sverige? Och vad är satirens värde enligt dig? Varför är det viktigt att kunna leverera sanningar via humor? Ja, det är ju en gammal sanning där att humorn är någonting som man kan ta till när allt annat tryter, så när argumenten och förnuftet inte räcker till, så kan man skoja till det och så kan man få, så att säga, någon att svälja det bästa pillret så. Och det stämmer väl, tror jag, delvis fortfarande, även om jag också tänker att det faktiskt finns det här ibland som jag har sett att man skrattar idag, så att säga, som stöd för en, någon som man tycker har en rätt idéer eller åsikter. Så att det, alltså, humorn blir också, som det mesta i samhället, politiserad. Det är nog det, och ett försök att faktiskt överleva i en värld och en tid som är tokig. Det är verkligen vitsord, är det. Vad var tanken med den här boken? Språket idag är ju ett slagfält. Det pågår ett kulturkrig. Och språket, framförallt det journalistiska språket och det politiska språket, har ju urartat till att förlora sin funktion av att förklara någonting eller beskriva någonting, och det handlar alltid om att försöka göra någon sorts propaganda. Det är ett försök att få folk att tänka kring det, och också då med lite humor, för att, ja, enligt det som den där modellen som vi beskrev tidigare, att det är väl svårare att värja sig mot det då. Det ger en impuls till att börja fundera, men vad betyder det här verkligen? Är det främlingsfientligt? Vad betyder det egentligen? Och så vidare. De här orden som oftast används som slagträn och i en debatt, helt enkelt. Intressant, för jag funderar på det här mycket, och särskilt begreppet främlingsfientlig. Alltså, man är ju som människa tekniskt sett automatiskt fientlig mot främlingar. Inte på grund av hudfärg, men snarare för att man skulle inte gå ut på gatan och bara låta vem som helst, ja, men kan du passa mitt barn när jag går till jobbet? Det vore ju en psykotisk värld att leva i. Så alla är ju främlingsfientliga på något sätt, på något plan, lite grann. Och det är väldigt mycket 1984 över det där. George Orwell skrev ju i princip i sin novell om förtryckarsamhället och det totalitära samhället, så gör man sig ofta besatt av språket och försöker krympa folks vokabulär. Eller ändra sättet de pratar på så att de bokstavligt talat inte kan tänka på några andra sätt. Och det vi har sett i samhällsdebatten är väldigt mycket akademiskt ordbajseri. Konstiga begrepp som oftast har motsatt mening. Jag menar, tolkningsföreträde exempelvis är bara ett annat ord för håll käften och låt mig prata. Antirasism kan oftast sluta med att folk är rasistiska mot andra grupper. Jag ber om ursäkt, jag måste kolla vad fan det där var för något. Ja, gör det. Och klippa här, så det är lugnt. Ja. Oh my god. Det var en massa ljuddekorationer som föll. Man ser ofta exempelvis hur antirasism slutar med att folk säger rasistiska saker, men bara mot andra grupper. Samma sak med antisexism. Och det blir liksom breda definitioner som förstör idéer, kan man säga. Man kan säga att språkmanipulationen är knutet till idéer och koncept. Vad tänker du om det? Alltså det här att kommunicera eller liksom att göra saker och ting begripliga eller försöka få varandra att
förstå, att jag sänder ut signaler, budskap som sen tas emot och besvaras. Det finns alltid någon typ av, ofta någon typ av makt inblandad i det. Att försöka förvrida och förvanska verkligheten, tycker jag ofta. Inom journalistiken, politiken, men även inom teatern och ja, egentligen i hela samhället. Så det är väl det som det här är en motkraft mot då. Just teatervärlden och kultursfären är ju starkt vänsterdominerad i Sverige. Man märker detta på många sätt. Det är ju inte bara inom teater, men även film- och konstbranschen. Vad tänker du om åsiktskorridoren i Sverige och dess påverkan på konsten? För du är ju aktiv som just konstnär egentligen. Jag tror att det förlamar konsten. Eftersom många då som jobbar med film och teater idag har anammat en konstsyn, en kultursyn som handlar om att uppfostra medborgarna. Att de vill göra statements så att alla förstår att de är goda och progressiva. Så att de står där och flaggar, och risken då är ju att det blir totalitärt. Och jag tycker att vi är ganska nära det läget nu. Det är ren propaganda, och det är ängsliga åskådare som sitter och tittar sig omkring vad man får tycka och skratta åt. Och jag tror att både humorn blir sämre, tror jag, för att man just det här som vi pratade om, att man skojar om det som inte är roligt och så ska man tvinga folk att skratta åt det. Och allvaret blir sämre också, för att man får inte koll på vad som är allvarligt, eftersom det också är upp och ner, så att säga. Ja, indirekt påverkar det oseriösa det seriösa. Det blir liksom ingen tydlig kontrast mellan vad som är satir och verklighet i slutändan, ifall man inte får skratta åt dumheter, har jag märkt. Jag funderar ofta över det där, alltså att Sveriges fram till kanske någon viss tid, 1985, och de här gamla komikerna vi hade, Tage Danielsson, och den världen var på ett annat sätt sammanhållen. Alltså det var någon begriplighet man skulle kunna enas om. Det var ett mycket mer homogent samhälle som, där satiren fungerar på ett helt annat sätt. Idag med alla de här perspektiven och det här heterogena, spretiga, obegripliga, så blir det, ja, satiren dör och måste återuppstå på något nytt sätt, eller måste skruva, ja, det blir svårare också, ja, att vara satiriker i det klimatet. Allt blir omedelbart heta potatisar och man fortsätter att skoja om helt ofarliga grejer, och det är ju, alltså det är också det här svåra med det här med representation och identitet. Jag menar, jag är med i facket, måste jag erkänna, fortfarande. Teaterförbundet, eller Scen och film heter de nu. I varje nummer, ska jag säga, 8-10 år tillbaka, så har det handlat om hudfärg, kön och sexuell läggning. Och för några månader sedan då sa fackets ordförande, som då är en vit man, citat, det är för vitt. Och men du vet, man frågar igen, varför avgår han inte? Varför lämnar han inte scenen? Vad vill han att jag ska göra? Träda tillbaka, okej, okay, om jag redan har trätt tillbaka och inte har något jobb, ska jag gå ur facket, vore det bra? Men jag vill ju också vara med. Och om jag då skojar om det här, är det önskvärt? När är vi nöjda med representationen? Ska vi ha liksom en brunhårig? Okej, okay, men då kommer den grönhåriga också och hävda sin rätt. Och sen så ska vi ha en blåhårig. Och sen kommer de halta och lytta. Och sen kommer de allmänt underförtryckta och underordnade. Och så kommer en massa bokstäver som upplever saker. Men det blir en kapplöpning mot botten. Och jag undrar, alltså, var ska det här sluta? Ja, det kommer ju sluta med att de blonda kommer och gör samma sak när de har tryckts ut. Så det blir liksom bara någon slags tävling av att vara utanför på något sätt. Det är ingen metric för... Jag menar, jag gillar ju konst och jag har min bakgrund i konstintresse. Och för mig har ju konsten alltid på något sätt varit amoralisk och ett verktyg för att skapa perspektiv och förståelse. Det är ju ofta man måste skildra fruktansvärda saker för att folk ska förstå hur en fruktansvärd människa tänker, exempelvis. När man inte kan skilja på avbildning och reklam, förespråkning, det är där det blir väldigt farligt. Det är där man inte får, jag menar, det finns ju något ordspråk i stil med att diktatorn förbjuder komikern först, inte medierna och inte de andra partierna, utan det är komikern som har den största makten och tar bort en mäktig människas potens, så att säga. Att inte få skratta är verkligen viktigare än vad folk tror. Och för att ge ett exempel på det du pratar om, jag kommer ihåg tydligt att jag läste om
två killar som ville göra en häftig zombiefilm i Sverige. Det fick de inte för att de var vita män. Så de åkte till USA och filmen blev en succé där istället. Det enda som händer med det här är att Sverige saknar en kulturproduktion som kan imponera. Jag ser inte hur det gynnar Sverigebilden att vi inte ens får ha några Ingmar Bergmans längre eller ens något alls. Ja, men jag håller med. Det minsta man skulle kunna kräva av de som har makten där, det är väl att de släpper fram de där stackars, ska kalla det dissidenterna eller de här som har en annan syn på saker och ting. Det vore klädsamt också i och med att de säger sig värna om att gilla olika och vill ha mångfald. Men då kommer ju ofta de där flygande, de där epiteten, alltså som de slänger i ansiktet, och så ska man i kombination då att man de tar bort ens möjligheter då i vissa fall då, den deplattformeringen som också är väl en skillnad mot tidigare, den här, ja, det totalitära, alltså det kommer till censuren, det finns ingen riktig åsiktsfrihet eller någon riktig vilja till diskussion eller till mångfald, utan det är ganska otäckt. Något jag tycker är väldigt imponerande och intressant med dig är att du är ganska ensam i Sverige med att göra det här, och du har haft flera framgångar trots den här åsiktskorridoren, trots den här miljön. Din karriär, din teaterföreställning och din bok är mer än de flesta människor lyckats göra, så det visar ju helt klart att det inte är omöjligt, och personligen tycker jag det behövs mer mångfald i just konsten, det gör ju de flesta egentligen. Så det jag ville fråga då är väl, vad tycker du är viktiga egenskaper att bejaka som inte bara konstnär, men också dissident allmänt inom PK-kulturen? Vilka dygder är det som män behöver öva mer på, och konstnärer i allmänhet? Män och konstnärer, eller män och kvinnor och konstnärer? Både och. Att tänka själv tycker jag är viktigt. Att se bortom sig själv. Att se sig själv i någon annan. Alltså det som räddar mig är väl att jag har ju en sorts skaparglädje och skapar kraft, och jag är ju gärna satiriker, men det är ju inte, alltså jag vill ju också vara, som jag sa, jag vill ju också vara med. Jag tvingas bli en sanningssägare eller dissident, vad du kallar det, eller alternativ person, för att det är så illa ställt. Men det finns ju också hos alla den här viljan att teatern är ju en kollektiv konstart. Det handlar ju om att vara del av en ensemble och spela, och också kärleken till språket och till teatern och viljan att möta publiken. Och jag vill ju också möta en annan publik än den som är på YouTube. Alltså jag vill också möta människorna där ute i salongerna. Det mänskliga mötet liksom. Ja, men precis. Alltså teatern är ju... Och du är inte politisk i grunden, vad jag har förstått det som. Du har ingen liksom politik, utan du är bara... Du vill göra ditt jobb, men politiken gör det svårt att göra ditt jobb opolitiskt ens. Precis så är det. Jag har ingen tillhörighet, utan jag bara styrs av mitt samvete och mina tankar. Men jag lider mycket av att allting politiseras. Ditt vittnesmål är ju... Jag har inte sett någon konstnär prata så här annat än i antingen kommunistiska diktaturer eller länder med kommunistarv. Alltså det ska inte vara så här svårt att göra mångfaldskonst egentligen. Nej, men jag tycker också att effekten av de där vådan av det där som sker till följd av att språket förvanskas och att teatern politiseras, det blir så svårare. Vårt samhälle genomgår en så snabb förändring till det sämre, och då ökar behovet också, om man ser sig som att engagera sig i den offentliga debatten också. Samtidigt som jag vill befria teatern egentligen från politiken, men om det kommer in mycket politik i teatern så måste jag förhålla mig till det. Så att ja. Det blir en ofrivillig motreaktion snarare än en ursprunglig ideologisk reaktion. Absolut. Det man måste göra, antar jag, är väl att hitta likasinnade och organisera sig och försöka sätta upp saker utanför det där etablissemangsfären. Tänker du att det är lösningen, eller ska man liksom försöka reformera den fina teatern i Stockholm liksom? Ja, det är en bra fråga. Alltså jag är... sitter ju på två stolar här, alltså som kulturskapare eller som konstnär. Så jag var ju glad för att jag fick gå på teater någon gång i min barndom i skolan, och jag skulle ju kunna köpa att vi stödjer teatern så länge som den inte är samhällsfarlig. Men jag vill nog påstå att vi har gått över en gräns nu där jag tycker att det är så mycket, de uttrycken som kommer av det här är ofta är så negativa. Också då när jag då försöker producera teater
film i konkurrens med de här statliga pengarna, så kan man bli lite uppgiven, för att inte säga sur, när det blir nästan omöjligt. Så att kulturpolitiken och stödsystemet, det måste reformeras på något sätt, kanske rent av läggas ner helt, så att någonting nytt kan växa, för att jag ser nog ett behov av det. Egentligen ska ju konst och sånt komma från folket. När det kommer från staten via statliga pengar, så blir det ju, ja, lite som när Saudiarabien vill bygga en moské i Sverige. De kommer göra det till ett pris. De kommer skicka sin egen ideologi dit, och det blir inte liksom, det blir inte en gåva utan skyldigheter, så att säga. Jag ser lite samma sak med Socialdemokraterna där. Du har rätt, så att man måste reformera, men tills dess måste man väl göra saker samtidigt som inte går ut på det. Jag antar att man måste göra två saker på en och samma gång. Ja, alltså, jag kanske var naivt, men för teater, Sverige är väldigt litet här, visar det sig. Att ofta är det ju bara en tanke samtidigt, eller någonting som är på modet, och nu råkar det vara de här destruktiva krafterna som är på modet. Men jag hade ju hoppats att man skulle kunna hitta en plats ändå, som sagt. Jag tänkte bara slänga ut en fråga i slutet också, men jag skulle bara fråga, det skulle vara intressant att höra så här, vägen framåt liksom, så här, och dina kloka tittar liksom, så här, hur hittar vi en väg framåt liksom? Fast det kanske, vi kanske var inne på det där med representationen liksom, men det är så, vi måste ju framåt. Och med tanke på att jag kallar dig Sveriges enda satiriker, så har jag redan svarat på den frågan. Men en bra fråga, och andra får gärna besvara den i kommentarsfältet. Och särskilt ifall ni har tankar kring eventuella vägar framåt. Hur hittar vi som samhälle en väg framåt ut ur detta och mot mer mångfald? Jag hoppas även att folk köper din bok, för den är jävligt rolig och väldigt bra ifall man har en regnig, typisk svensk dag. Så tack för att du gästade min kanal. Tack för att jag fick vara med.